Det finns inga genvägar för att uppnå en bättre undervisning. Åsa Hirsch är lektor i pedagogik vid Jönköpings universitet och Göteborgs universitet. Med begreppet formativ undervisning förklarar hon hur lärare kan arbeta systematiskt och kontinuerligt med kritisk granskning och analys av undervisningen och på så vis åstadkomma en bättre arbetsmiljö. Berätta vad formativ undervisning är för något. I boken då som jag har skrivit så har jag, tänker jag mig lite grann att det finns vissa pusselbitar som tillsammans bildar det här begreppet formativ undervisning då, eller vad man ska säga. Och då är det å ena sidan en pusselbit som handlar just om lärares kunskaper, professionskunskaper och erfarenheter, men också observationer och av elever och bedömningar av elever som man gör underhand. Mm. Som man kontinuerligt får veta om elever då. Så det är en pusselbit och sen en annan pusselbit som handlar om just elevers upplevelser och elevers erfarenheter och elevers resultat i skolan och så vidare. Att man bryr sig om att ta reda på hur elever upplever saker och ting och aspekter av undervisning på ett lite mer systematiskt sätt. Och om man ska göra något på ett lite mer systematiskt sätt så behövs ytterligare en pusselbit som handlar om att då utveckla att som lärare utveckla ett utforskande förhållningssätt, kan man säga. Både i termer av teoretiska begrepp, metod, alltså mer eller mindre forskningsmetod, analys. Och så har jag en fjärde pusselbit i den här figuren som då handlar om kollaborativ analys eller kollegial analys, sådant som man gör tillsammans, och cykliska processer som det här som jag beskriver i boken ofta handlar om. Varför har du valt att skriva en bok om just det här ämnet? Det finns ju litteratur som handlar om formativ bedömning som visserligen då någonstans i definitionen och i teorin lyfter fram vikten av undervisning, men inte riktigt så mycket skrivet om hur bedömning och undervisning möts och hur man kan sätta just det här fokuset på själva undervisningen då. Och just som mitt intresse är den här skärningspunkten mellan undervisning och bedömning, och när vi pratar om bedömning så pratar vi ofta om, men jag har en annan figur i boken här, det är tre stycken cirklar, det står A, G och B i dem. Och jag tycker att det är en bra figur för att förklara lite olika skärningspunkter. Där A i den här figuren då står för den avsedda läroplanen, alltså det som faktiskt står i läroplanen och i alla olika kursplaner med syfte och innehåll och kunskapskrav och allt vad det nu finns där. Och G, det står för den genomförda läroplanen, alltså den undervisning som eleverna då faktiskt får i klassrummet på olika sätt. Och B står för den bedömda läroplanen, hur vi då bedömer det som eleverna på olika sätt visar och presterar och så. Och då när man lägger de här tre cirklarna ovanpå varandra så blir det ju lite olika skärningspunkter. Och då när vi pratar bedömning i svensk skola, när vi pratar likvärdig bedömning till exempel, så rör vi oss lite i den här skärningspunkten där mellan den avsedda läroplanen och den bedömda läroplanen. Alltså vi tittar på, när vi pratar om likvärdig bedömning så tittar vi på att du och jag ska bedöma elevers prestationer helst exakt precis likadant och tänka exakt precis likadant kring elevers prestationer. Och gör vi det så blir det likvärdigt. Men vi glömmer bort lite grann och tittar på den här delen, alltså den genomförda. För du och jag kan ju ha undervisat våra elever på ganska så olika sätt. Och sen får våra elever precis samma prov och så ska de prestera utifrån det. Fast mina elever kanske har fått en mycket sämre undervisning än vad dina elever har fått, och då är det ju inte likvärdigt riktigt på något sätt i alla fall. Så alltså det här med formativ undervisning handlar mer om snarare att sätta sökljuset på skärningspunkten som är mellan den avsedda och den genomförda läroplanen och ställa frågor som
hur planerar vi och genomför undervisning utifrån det som står i kursplanerna på ett sätt som gör det möjligt för eleverna att på bästa sätt förstå. Eller mellan då den genomförda och den bedömda. Att har eleverna verkligen fått den här undervisningen som har gjort det möjligt för dem att prestera det som vi så att säga prövar och sen då bedömer. Duktiga lärare kännetecknas ju av en rad olika egenskaper. Men du lyfter fram just en som särskilt viktig. Det är nyfikenhet. Kan du berätta mer? Jo, men jag tänker att ibland så kan man ju känna att man vill ha så enkla svar och så enkla lösningar som möjligt. Eller man vill ha ett facit på hur ska man göra? Hur undervisar man på bästa sätt? Hur planerar man på bästa sätt? Hur bedömer man på bästa sätt? Vilka uppgifter skapar man på bästa sätt för elever och så vidare? Det är ju rätt naturligt att man gärna skulle vilja ha sådana facit, men sådana facit går ju inte riktigt att få för att sammanhang och kontexter kan ju se så oerhört olika ut. Alltså det kan ju skilja väldigt mycket från en elev till en annan, från en klass till en annan, från en skola till en annan, eller från en kommun till en annan, eller för den delen då i ett större sammanhang från ett land till ett annat. Så att det man gör i klassrummet är ju på något vis alltid beroende av kontexten. Så man kan aldrig få de där färdiga lösningarna på något sätt, utan man måste på något vis hela tiden fortsätta att utforska, att lära sig nytt. Det är ju inte så att man lutar sig tillbaka och liksom säger att japp, nu är jag färdig lärare, nu kan jag detta. Så blir det ju på något vis aldrig i skolans värld och i läraryrket, utan man måste snarare upptäcka och återupptäcka hela tiden och ständigt med nya elevgrupper och så vidare. Och om man behöver göra det, om man ständigt behöver utforska och återupptäcka, så är det ju nyfikenhet en väldigt bra egenskap att ha. Att man faktiskt är nyfiken på sitt jobb, att man är nyfiken på att lära nytt, och framförallt, eller inte minst, att man är nyfiken på de där eleverna som man har framför sig i klassrummet. Vilka de är, vilka erfarenheter de bär med sig, hur de tänker och tycker kring saker och ting. Alltså den här, just den här att vara nyfiken på sitt jobb, att vara nyfiken på att utveckla det, tror jag är viktig att ha som lärare för att man liksom ska känna att, eller för att ens yrkesutövande ska bli så bra som möjligt. Varför är det viktigt att kunna teoretisera och reflektera kring undervisnings- och klassrumspraktiker? Det är ju så att vare sig vi tänker att vi har det eller inte, så har vi ju faktiskt teorier bakom saker och ting som vi gör, ställningstaganden som vi gör och så vidare. Vardagsteorier brukar man kalla dem. Det har vi vare sig vi liksom är medvetna om det eller inte. Och så finns det ju å andra sidan också då vetenskapliga teorier. Och ibland så ligger de här två väldigt nära varandra, vardagsteorierna och de vetenskapliga teorierna. Skillnaden mellan dem kan vara att de vetenskapliga teorierna är ständigt och har alltid varit föremål för granskning och reflektion och så. Och det kanske inte de här vardagliga teorierna har varit alla gånger. Men att låta de här mötas liksom, att låta de vardagliga teorierna möta de vetenskapliga teorierna och liksom låta detta bli en hjälp i ens egen reflektion då, kring framförallt kring varför gör man som man gör. Hur vet jag att det jag gör är bra för mina elever? Vad baserar jag det på? Och då är ju vetenskapliga begrepp framförallt ett sätt att hjälpa en på något vis att flytta tanken framåt. Att kunna benämna företeelser, att kunna tala om saker och ting på ett annat sätt än det vardagliga, kan vara liksom ett sätt att hjälpa en framåt i tanken. Och kan vara ett sätt att ifrågasätta det här förgivetagna som vi alla liksom hela tiden ägnar oss åt på något vis. Jag tror att det är jätteviktigt. Det är, jag tycker att vi kanske pratar alldeles för lite om hur intellektuellt faktiskt läraryrket är.
För det är det. Det är en lång akademisk utbildning för att det är ett intellektuellt och väldigt, väldigt komplext yrke och arbete som lärare ägnar sig åt. Och då tror jag och tycker mig också ha fått det bekräftat både liksom genom studier och när jag har kurser med lärarstudenter och verksamma lärare och så, att när man får stöta och blöta och vrida och vända med hjälp av teoretiska perspektiv, teoretiska begrepp, så hjälper det till att flytta tanken framåt, att få en att förstå. Beskriv hur man kan arbeta med undervisningsanalys i praktiken. Vi har ju sedan 2010 så har vi en skrivning i skollagen som talar om då en vetenskaplig grund och beprövad erfarenhet. Och då definierar man ju beprövad erfarenhet på ett sätt som gör att det ligger ganska nära det forskarens, det vetenskapliga sättet att arbeta. Det vill säga att man identifierar problem, man fördjupar sin kunskap kring dem, man undersöker, man gör detta systematiskt och man gör det tillsammans. Och man dokumenterar det också för att liksom kunna kritiskt granska och sprida kunskapen vidare, så att säga. Och de här, jag beskriver ju några modeller eller metoder eller vad man ska säga att göra detta i den här boken, bland annat lesson study och learning study. Beskriver en modell för arbete som kallas för KFU-modellen, som är mer i den här boken ett mer ämnesövergripande sätt att ta sig an frågor och undersöka dem på. Aktionsforskning som många lärare ägnar sig åt, där man liksom iscensätter en aktion i syfte att förändra något som man kanske inte tycker fungerar så bra, och sen studerar den här förändringen, är också ett sätt att arbeta med sån här undervisningsanalys i praktiken då. Så det finns ju olika mer eller mindre fördjupade sätt att ta sig an undervisningsanalys i praktiken, och i boken här så beskriver jag ju några sätt som är ganska så, skulle kunna framstå i alla fall, som ganska så fördjupade. Och det är de ju också i någon mening, ett fördjupat sätt att arbeta som tar ganska så mycket tid om man ska göra det verkligen med det djupet. Och det kanske man inte kan göra precis hela tiden. För tid är det ju alltid brist på i skolans värld och i världen i övrigt också, tycks det som. Men har man gjort detta fördjupat någon gång eller ett par gånger, så får man på något vis med sig ett sätt att tänka, ett sätt att förhålla sig till sin egen undervisning som gör att man kanske också hanterar den på ett annat och mer reflekterat sätt även på egen hand då. Mm.